Välkommen! Är du intresserad av att lära dig mer om hur din hjärna fungerar och övriga kroppen och vad din hjärna behöver, just din hjärna? Då har jag ett erbjudande till dig. I min hjärnklokskola så får du lära dig mer om hjärnan, hur den har utvecklats, hur viktigt det är att ha balans mellan vänster och höger hjärnhalva, vad som händer när de kommer ur balans, hur hjärnans tre olika delar, reptilhjärnan, däggdjurshjärnan, människohjärnan och även då senast utvecklade delen av hjärnan, våra pannlober. Vad är det för några rörelseprinciper? Vad är det för några principer vi kan använda och träna för att få ökad balans och harmoni i vår hjärna och vilken effekt det har på övriga kroppen? Så den här online-skolan som jag har skapat, den ger dig videolektioner, men inte bara videolektioner där du får lära dig om hjärnan och rörelseprinciperna. Utan dessutom så har du tillgång till mig och jag har jobbat med hjärnbalans ända sedan jag egentligen var ung som 13-åring. Jag började med yoga, meditation, kampkonster, började studera kring hjärnans utveckling, skriva olika projekt och uppsatser kring hjärnan. Så det var med mig under större delen av mitt liv, vilket ledde till att jag även blev legitimerad kiropraktor 1996 och har drivit Wellage här i Gamla stan sedan 2005, där fokus är hjärnbalans, att ta hand om hjärnan och övriga kroppen och se till att nervsystemet som koordinerar det hela fungerar på bästa möjliga sätt. Så du har tillgång till att ställa frågor till mig inuti det här programmet så att du kan få vägledning. Det finns enkäter du kan göra för att finna ut hur är din hjärnbalans och därigenom vad är det för några övningar och principer som är bäst. Det kommer finnas olika erbjudanden till andra teknologier där vi jobbar och stimulerar med ljud, med dofter, så att alla sinnen kan användas för att stödja din hjärnas funktion och övriga kroppen på bästa möjliga sätt. Så det är vad som ingår i Hjärnklokskolan. Fullspäckat med lektioner som ger dig varför och hur att ta hand om din hjärna. Vad är det just din hjärna och övriga kropp behöver där? Så det här ser du erbjudandet här nedanför. För 997 kronor får du tillgång till allt detta. Och om du tar det här idag så är det inte bara att du får Hjärnklokskolan utan att du får dessutom med min bok som normalt sett kostar 200 kronor och det är inte bara en bok utan det tillhör också en onlineportal full med övningar och videolektioner som hör till boken. En kurs i sig själv som du får med dig. Så är du intresserad av att dessutom lära dig ännu mer om nervsystemet och hjärnan och utveckla de fem hälsopelarna som går igenom i boken kring att tänka rätt, lär dig hur du andas rätt, göra olika andningstest och övningar. Lär dig vilken typ av kost som du är genom att göra olika enkäter där. Och se och utvärdera den kosten, vad den gör för en skillnad för dig. Ta reda på vilken typ av rörelse är det ditt nervsystem behöver utifrån ett stressperspektiv mer. Så kompletterar de här övningarna väldigt väl till det du får lära dig i Hjärnklokskolan. Och den femte hälsopelaren, den handlar om sömn och återhämtning. Och sen finns det en integreringsdel i boken. Så en hel kurs i sig själv. Den här tillsammans med Hjärnklokskolan har du möjlighet att ta del av för att utveckla och få vägledning på vägen att du ska må bra och vara på topp. Så klicka gärna på erbjudandet nedanför och se fram och se dig på insidan av portalerna och guida dig. Boken kommer inom loppet av några dagar när du har betalt. Här nedanför så får du direkt tillgång till portalerna så vi kan sätta igång med kurserna. Tack för nu!